Det var ju lite högt bord det här. Vi hade ju upp det här ärendet för länge sedan då, i början på 2019 tror jag visst det var, med ombyggnation av onkologen. Och jag gör också bifall till den här ombyggnationen. Jag tycker att det ska bli jättefint både för patienter och personal. Så det är väl investerade pengar så. Men vi ville ju ha ett annat sätt att se på det här också innan man tog beslutet om att man skulle bygga om. Och det var det att man skulle ha en helhetssyn i länet. Hur ska vi ta hand om de här patienterna i framtiden? Hur ska Sollefteå, hur ska Övik kunna ta hand om det här? Vi har ju hört onkologchefen säger att det är jättesvårt att rekrytera onkologer och man måste liksom utbilda dem själv. Och det är ett väldigt sårbart system. Det var ju så här då, fick vi ett underlag där då, hur mycket besök som hade då ökat. Och jag måste säga att jag blir väldigt besviken. När man sitter och tittar på underlagen och ser då att de har dubblerats, besöken. Och så börjar man att titta, är det så här då? Nej, men det är det ju inte. Utan de hade vid det tillfället ökat ungefär med 10%. Därför man hade ju också räknat in andra kontakter än besök. Det mesta av den där ökningen var ju faktiskt telefonsamtal. Det var konsulter. En konsult, det är så att doktorn går till en annan avdelning. Så fungerar en konsult. Så han är alltså inte på sin plats. Sen så var det också dietist. Dietisterna brukar också ha egna rum dit patienterna får gå. Så att, alltså, det här underlaget var inte riktigt bra. Och jag blir väldigt besviken när man lägger fram sådana här underlag. För det känns som man lurar folk, va? Man lurar 77 stycken här och säger, ja men herregud vad mycket besök det har blivit. Man gör på falska grunder. Och det tycker jag inte om. Jag tycker att man kan lägga fram sina förslag och säga så här ser det ut. Och vi behöver ha det bättre för arbetsmiljön är inte bra. Det är inte bra för patienterna. Det är trångt. Måste man ta fram underlag och lägga dit de som är fel? Alltså det är jag otroligt besviken på. Jag trodde inte att det förekom sånt här. Men det har jag ju sett att det gjorde ju det. Så det tycker jag är tråkigt. Tittar man då på vad man har för policy i cancer, RCC tillsammans med patientföreningarna som har patienter som har cancer som sitter där och vill göra det bättre, så säger man så här: vården ska byggas utifrån patienternas behov, inte utifrån organisationen, och det har man skrivit under. Okej, hur tänkte man då? Norrbotten har 5 sjukhus. De har cytostatika på alla sjukhus. Men det klarar inte vi. Men hur klarar de det? Jo, genom digitalisering. Patienterna får sin vård så nära hem som möjligt. De får träffa doktorn digitalt. De får åka in till Sunderby när det behövs. För att de kan inte köra allting digitalt. Och det där tycker jag låter ju jättebra. Jag pratade med de här systrarna som jobbar då i Gällivare. Fantastisk organisation. Jag hoppas att vi kommer dit också. Hur ska vi klara Övik till exempel, som nu har cytostatika på sitt sjukhus? Nu utreder vi Sollefteå med viss cytostatika. Då undrar jag, vad fan är viss cytostatika? Är det liksom tabletter som de lika gärna kunde fått på apoteket? Det går väldigt långsamt det här, men vi får ju hoppas att man kommer till nu då. Nu tyckte ju den här utredningsgruppen att det var lite långt att åka till Gällivare. Okej. Så man skulle kunna kanske ta det digitalt. Trots att man då i nästa ögonblick säger att ja, att ta det digitalt saker och ting, det är ju inte riktigt bra för man missar ju så mycket. Och det är ju sant. Ja, så ser jag på den här saken. Men det är klart att vi ska ta hand om våra cancerpatienter på det allra bästa sättet. För det ökar ju precis som man säger. Men det vore ju trevligt om man hade underlag som faktiskt överensstämmer med sanningen. Och inte kommer med något annat. Det är ju som, jag tycker att det är inte okej. Men jag yrkar bifall till denna utbyggnad och jag hoppas att det blir bra. Och så hoppas jag också att utredningen om viss cytostatika i Sollefteå kanske kan bli klar till 2021. Tack för ordet.